Här framför er står en Porsche Panamera GTS från 2020 med hela 460 hästkrafter. Och kan det här vara en av de najsigaste dailiesna man kan ha? Det ska vi ta reda på nu, eller om ni ska köpa en RS6. Nu kör vi igång! Jag tycker vi självklart bör kolla under huven vad som driver den här bilen. Och kollar man så här ser det ju lite knepigt ut. Det är ganska ovanligt motorutrymme. Mycket döljs av plast. Men här på motorkåpan ser vi att det är en stor 4 liters V8 med hela 460 hästkrafter och 620 Nm i vrid. Och tack vare den här motorn kan den här bilen göra 0-100 på 4,1 sekunder och ha en topphastighet på 289 km i timmen. Och växellådan är en 8-växlad PDK-låda som är en dubbelinkopplingslåda, så väldigt snabba växlar och väldigt responsiv. Och det jag menar med det, jämfört med DSG och S-tronic-lådorna som också är dubbelkopplingslådor, så har den här mycket mer motorbroms. Och det märker man verkligen väl när man gasar på lite och sen släpper man gasen direkt, så motorbromsen rejält och det känns väldigt sportigt och responsivt. Riktigt god känsla den här jämfört med DSG-lådorna. Och självklart så drivs alla fyra hjul tack vare Porsches all-wheel drive-system, AVD. Så all kraft verkligen går ner i backen. Någonting som inte kanske är lika roligt är att tanka den här bilen. Den har en blandad förbrukning på 1,06 liter milen enligt Transportstyrelsen. Och i stad så har den 1,48 liter milen. Kikar vi på designen på den här bilen så ser den ju riktigt sportig ut. Alltså jämfört med en Audi RS6 som faktiskt ser ut som en vanlig familjekombo så ser det här snäppet sportigare ut. Och vi har ju feta 21-tumsfälgar här med Michelin pilotsportfyror. Och sen har vi 275 bredd fram och 315 bak. Så det finns att ta av. Vi har ett litet kjolpaket här i matt, olackad plast ser det ut som. Skulle jag önska att det där var lackad, likt de här luftuttagen här, som faktiskt fungerar. Så det är ingen fake. Sen har vi Porsches ikoniska text här. Det är bara ett vanligt klistermärke här, men det ser riktigt nice ut i svart. Kollar vi fram här så har vi också deras Porsche-typiska utseende. Typiska Porsche-lykter, typisk Porsche-form i fronten, lite så här rund liksom, på gränsen till elbil, men det ser fortfarande nice ut. Fortsätter vi här så ser vi att det är svarta lister, så inga gubbkrom någonstans på bilen. Det gäller även bak och fram. Vi har ett stort glastak här med en stor taklucka och sen har vi även ett litet tak här som det går att öppna från insidan. När man sitter bak så går det att fälla sånt här solskydd liksom. Det kommer vi visa mer. Och här har vi en aktiv spoiler här som går att fälla upp och ner. Kollar vi bak så har vi de här helgående baklamporna som ser riktigt nice ut. Vi har lite röda LED-slingor som går längs med här. Ja, det syns ju verkligen att man ligger bakom en Porsche när man kör upp bakom en sån här. Sen har vi svarta Panamera GTS-emblem här. Och självklart Porsche-loggan här. Kollar vi diffusen så, inte megasportigt kanske. Men ändraren ser riktigt nice ut. Det jag inte tycker om dock är att man ser rakt in här. Och det här syns ganska tydligt när man ligger bakom en sån här, att det är liksom bara ihåligt. Men de är riktiga i alla fall, så det är bra. Öppnar vi upp här. Här möts vi då av generösa 520 liter bagageutrymme. Som även kan utökas om man fäller sätena så att det blir 1390 liter. Så perfekt till fjällenresan. Kollar vi närmare här så är det väldigt händigt. Vi har 12-voltsuttag här för kyllådan då, självklart. Och sen har vi lite lastkrokar som är bra. Och väldigt stora såna här sidoförvaringsfack som man får plats med. Ganska mycket, de är väldigt djup. Och om vi fortsätter kolla här så har vi två knappar och det är ju helt elektrisk dragkrok. Så trycker vi på den. Så åker den upp helt och hållet. Så inget halvmanuellt eller liknande. Trycker vi igen. Kom igen, kom igen. Åker den upp helt automatiskt. Och den här får dra 2,2 ton, så det är också bra. Kollar vi här under. Så möts vi av ett litet kompressorkit med sån här skum om man får punka. Dragögla. Sen har vi batteriet som sitter här. Och sen har vi Bose baslådan. Och som ni kanske såg i början av videon och glimter igenom lite här så är det ju riktigt nice röd färg. Som vi ska kika närmare på nu. Öppnar vi upp här på insidan så möts vi av riktigt nice läderklädsel i rött. Nu ska vi stänga av den här. Det här ser ju sjukt grymt ut. Alltså den här interiören slår ju Audi RS6 alla dagar, även nya versioner. Och vi ser här, kollar vi upp så har vi Alcantara innertak i svart. Känns riktigt nice. Vi har flertal justeringar på stolen här. Så här mycket knappar har jag nog aldrig sett på en elstol förut. Sidorna här har vi rött läder. Inget hårt scratch material någonstans. Vi har minne på stolarna. Sen har vi även Bose-loggan här för att visa att vi har Bose-ljudsystem. Sen har vi Porsche-loggan intryckt där på sätena för att verkligen visa att det är en Porsche.
Så fort man sätter sig här så känns det verkligen att en Porsche har en riktigt nice ratt här. Som självklart vår sportvälja här så vi kan välja körläge. Vi har en semi-digital cockpit som är analog i mitten här. Och sen har vi tre skärmar. En på höger och vänster sida och sen en liten i mitten där. Och på högra här kan du växla mellan lite sportlägen. Du kan se fordonsstatus, exempelvis oljetemp, vattentemp, däcktryck, fördelningen på fyrstiften bak och fram, G-krafter, varvtider och sen även kartan. Det där ser riktigt nice ut. På vänster sida går det inte att välja lika mycket. Vi har hastighetsbegränsning, trippmätare. Ja. Kollar vi här genom ratten så har vi vår farthållarspak. Och det är lite flummigt. Det, jämfört med Volkswagen och Audi som det ändrar hastigheten upp och ner. Så ändrar hastigheten fram och bak och sen cancel och resume upp och ner. Så lite omvänt men man vänjer sig. Om vi går närmare på sportvälgen här så har vi först normalt då. Och sen har vi sport, sport plus och individual. Så du kan ställa in lite inställningar här på skärmen. Kolla här så har vi vår start-stopp-symbol och sport-avgassystem för att öppna spjället. Och sen har vi spoilen som du kan stänga och fälla. Overall på instrumentbrädan är det självklart läder med lite nice röd stitching. Vi har vår klocka där, både analog som visar minut och sen har vi en digital i mitten där. Kollar vi till närmare här i mitten så har vi först en väldigt fin integrerad skärm. Det känns verkligen som att den inte är påklistrad utan den är verkligen integrerad i instrumentbrädan här. Och sen här har du ganska standard. Du kan välja låt, radio, du har navigation med inbyggd satellitkarta. Så det är riktigt nice. Men i den här bilen finns det även Apple CarPlay som är ganska ovanligt på just den här årsmodellen och modell. Kollar vi närmare här så har vi en lite enligt mig halvflummig men nice kluster för klimat bland annat. Sen har vi lite snabbknappar som är touch men det är lite fake haptisk ljud i dem. Dock är det inga vibrationer när man trycker så det känns lite knepigt. Men de här är i alla fall fysiska så det är nice. Och så fläktnivå. Lite snabbknappar för sätesvärme och fläktarna. Och sen har vi ett vred här för att styra lite i menyn här. Lite flummigt, jag vet inte varför man skulle använda det här. Och bakom här har vi volymknappen. Det tog ett tag för mig att hitta den där. Sen har vi en ganska klassisk växelspak. Inte de där nya som är liksom bara en knobb upp. Utan här har vi en riktig parkeringsbroms. Litet nyckelfack. Sen har vi två mugghållare här som du trycker ner så här. Så kan du aktivera dem. Hur får man upp dem? Jo, man har en liten knapp här på sidan. Tjup. Lite nice. Sen har vi en liten halvflummig armstöd här. Fan vad man gjorde. Man tryck in. Som låter mugghållarna vara kvar. Men det har lite utrymme här. Inte obegränsat men lite grann i alla fall. 12 volts uttag och sen har det även vanlig USB som är lite knepigt att det är i den här bilen. Att det inte är USB-C. Och AUX-uttag. Kollar vi höger på dörren här så ser vi att vi har minnestolar på passagerarsidan. Alltså hel elektrisk på även här. En liten finurlig funktion som jag tycker är ganska nice här är om vi startar bilen. Sen på vredet här för våran sportväljare kan du trycka in knappen. Då har du Sport Response som ska ge ännu snabbare gasrespons och känna sportigare. Och den här är igång i, jag tror det är 20 sekunder bara. Kollar vi upp här så har vi bland annat välja lampor, öppna panoramaglastaket, lucka på lut om man vill. Sen har vi parkeringskamera. Det är ju nice 360 graders kamera här. Så kan du välja lite olika sidor, rear, panorama fram, gött att parkera. Men sen har vi två knappar för solskydd, bland annat fram. Sen har vi även bak. Den där är ju tyvärr inte öppningsbar. Men man kan dra in solskyddet fram och bak om man vill. Och känner man runt lite här så känns allt extremt robust. Typ ingen knarr alls någonstans. Och det känns verkligen som att allt sitter precis där det ska sitta. Men hur är det att sitta bak i en sån här bil? Det ska vi ta reda på nu. Jag är 1,75 lång. Sitter bra nu i förarstolen fram. Så ungefär i mitten skulle jag säga. Och vi sätter även passagerarstolen där för att få det jämnt. Så om vi hoppar bak här så ser vi att det är väldigt generöst med plats enligt mig. Oj, jag ska den där öppen. Känns riktigt bra och det är ingen luftsvalt emellan låren här. Så det är bra lutning på bra lutning och höjd på baksäte. Så det känns jävligt nice. Vi har en enorm mittkonsol här. Stolsvärme bak på båda sidorna. Jag tror inte det blir asnice att sitta i mitten när den här går bak så pass långt som den gör. Men vi provar. Det var helt okej faktiskt, just för att det här sätet, mitt säte, är så högt uppfällt liksom. Och det är ganska bred plats. Ja, förvånansvärt rymligt. Rymligare än R6, det tror jag inte.
Men ja, man sitter nice. Kollar vi här under så har vi även mer lastöglor, lastkrokar. Vet inte riktigt varför man behöver det här, men det är bra. Vi har även ventilationer på sidorna och här, så det är nice. Huvudhöjd är väldigt generöst. Det känns även mer spaceat när det är det här glastaket, så det känns väldigt öppet. Men jag skulle inte säga att det är något problem alls med den här stolpen här liksom. Känns riktigt nice. Det här baksätet är mer än godkänt. Ska vi prova att fälla baksätena och se hur plant det blir? Det där hatar jag, att det slår i sådär. Borde vara automatiskt i dagens era av teknologi. Och kollar vi nu när vi har fältsätena så är det inte så jätteplant, just för att de här baksätena är så pass formade, alltså lite sportformad. Så det blir väldigt mycket gliper och kanter här liksom. Dock är det ju generöst med utrymme helt klart. Kollar vi mitten här. Wow, kom igen! Så har vi, ja, inte jättegeneröst med armutrymme, men bra mugghållare. Ganska hårt fjäderbelastade såna här kantgrejer som håller i drickan. Och kollar vi här bakom så har vi ett liten spak. Så att vi kan få igenom våra skidor och fortfarande ha två sidoplatser, så det är nice. Skulle vilja visa nyckeln, ser jäkligt nice ut, formad som bilen typ. Sen har vi Porsche-loggan här, och trycker man så lyser faktiskt runt om den här loggan. Stänga bakluckan. Kom igen. Nej! Här är för att tändningen är på. Va? Seriöst? Öppna. Nej. Det kanske är att man inte håller i den. Man bara klickar en gång. Jaha, öppna nu. Va? Går det seriöst inte att stänga bakluckan på nyckeln? Shit, det var ju typ 2010. Vi måste ju kolla om det går att i alla fall stänga rutorna. Så håll in låsknappen. Kom igen. Är det lås upp då? Ja, nej, jag höll in fel knapp. Ja, men panoramataket och rutorna går i alla fall att stänga på nyckeln. Det är nice. Sen bakluckan kanske går att stänga via appen eller liknande. Sen måste vi även såklart höra hur den låter. Så vi lägger mikrofonen här och provar att göra en kallstart. Riktigt nice ljud. Så nu vet ni förhoppningsvis mer om den här bilen än vad ni gjorde tidigare. Och just den här är ju till salu om ni känner er manad. För 899 900 kronor. Så om ni är sugen så är det bara kontakta oss. Och kika gärna in resten av vår YouTube-kanal där vi fortsätter att bara mata av videos och bilar. Så hörs vi i nästa video.